Vi hälsar mest mycket på välkomna. Det är Delimo, uppför av Kommunsbackens livscenter, och så är Susanne Snobben som är ägare och byggare. Delimo är vallacken på Bella Hoop, hon är efter tid i Flamingo. Och Delimo är ansiden till Bryggers Trophy, och han är också till salen.
Då tackar vi Susanne Snowell och Belimo. Sällskap nummer 5, Belimo, Susanne Snobel. En individ som är tankmässigt centralarbete, i grunden ganska energisk, lite av och på idag, rinner iväg något. Kunde länga sig lite bättre, lite svårt med den förmågan idag. Ligger mycket i grunden i att den inte riktigt kommer fram till ett jämnt och är lite större här, hoppas att det utvecklas. 6,5 på trav, 7,5 på skrik. Bästa gångarten för den idag, ganska energisk avspänning. Det gäller galopparbetet, lite svårt att länga sig i början. Ganska mjuk i grunden och ryggfrisk. Tappar lite balans och bärighet än så länge. 6,7 där. Det är det tidigare nämnda stödet där, att form, att den blir lite mer framåt i vettet och lite stabilare formen, speciellt i samband med övergångar. 6,2. 6,8 är det allmänna intrycket, alltså ska jag överlag bjuda fram till det jag nämnt här. Jag hoppas att det utvecklas efterhand. Lycka till framöver. Vi tackar för det. Resultatet 67,4% för